Jag heter Robert Aschberg och jag gillar inte de fega kräk som i skydd av anonymitet hotar och trakasserar andra människor på nätet. Nu har vi ett gäng researchers som ska hitta nättrollen och fastställa deras identiteter. Och i det här programmet ska vi dra fram några av dem i ljuset. I kvällens Trolljägarna konfronterar vi näthataren J. London som skrivit mer än 12 000 kommentarer på olika hatsidor. Muslimlandet Sverige sjunker ett snäpp ner i det kriminella, mörka arab- och negerhelvetet för varje dag som går. Det var ju rena dödshot och hot om att jag skulle våldtas, att jag skulle misshandlas. Nu tar jag någon, va? Christer! Robert Aschberg heter jag. Hallå, Robert Aschberg. En näthatare som dödshotat både Therese och hennes barn. Meddelandet jag fick från den här personen, det var mordhot och hot mot barnen. Hon skulle inte ge upp förrän jag var död. Det är på plats med. Kör, Robert. Och en Twitter-användare som deltog i ett drev mot Expressen-journalisten Carl-Johan Carlsson. Hej. Snälla, filma inte det här. Snälla, gör inte det. Det är redan gjort. De kallas troll, de som hatar, hotar och hetsar mot andra människor på nätet. De är vanligen anonyma och de bryter ofta mot lagen. Nu ska vi krångla till det för några av trollen. Expressen-journalisten Carl-Johan Carlsson anade inte hur starka reaktioner det skulle bli på det inlägg som han skrev om kvinnoideal. Den där krönikan delades tusentals gånger och han fick ett drev efter sig. Ett drev med flera hot. Med jämna mellanrum dyker det upp artiklar och krönikor som delas tusentals gånger på sociala medier. Artiklar och krönikor som de flesta efter bara några timmar känner till och diskuterar. När fler ger sig in i debatten finns risken att tonläget hårdnar och att allt fler dras med utan att tänka på vad de skriver i sina kommentarer. Ditt jävla stolpskott. Håll käften. Dagens riksidiot. Kan vi kanske avrätta den här mannen, eller? Debatterna där tusentals människor deltar utvecklas ibland till drev som ofta har en skarp politisk vinkel. Dreven riktar sig vanligtvis mot en grupp, en företeelse eller enskild person. Expressen-journalisten Carl-Johan Carlsson blev i höstas utsatt för ett drev efter en krönika han skrivit som retat upp en del läsare. Carl-Johan Carlsson är politisk reporter på Expressen. I november förra året skrev han krönikan "Så sjuka är unga tjejers drömmar" och artikeln fick ett genomslag Carl-Johan aldrig kunnat drömma om. Du skriver ju normalt om politik och sådär och sen så bytte du ämne för en tid sedan i en krönika som väckte ont blod. Mm. Vad var det för något? Ja, det var en krönika där jag lyfte det här med kvinnoideal och jag tog upp då som jag anser var ett skadligt kvinnoideal, det här supersmala idealet som syns på catwalken och i alla modemagasin som jag menar då innebär att tjejer liksom bantar trots att de inte är ett gram överviktiga och svälter sig själva. Och så tog jag upp det här som ett problem jag ville lyfta helt enkelt. Det dör av svält i Sverige. Forskning har visat att män snarare gillar smala midjor kombinerat med breda höfter. Med andra ord kurviga tjejer. Hela showen verkar vara en intern angelägenhet, kvinnor emellan. Vi män står vid sidan av och skakar på huvudet. Det är kanske dags att flera av oss kliver upp på catwalken och förklarar att vi inte tänder på hajfenor till skuddeblad och revben utan på huden. Så kanske tjejer kan sluta plåga sig själva för att uppfylla ett ideal som bara gynnar en samvetslös och girig modeindustri. När jag kom till jobbet så såg jag att den hade fått väldigt många reaktioner på Twitter. Och sen liksom accelererade det väldigt snabbt. Och
plötsligt var det tusentals delningar på Facebook. Jag tror jag har svarat på, jag vet inte vad det kan vara uppe i nu, men säkert en 700-800 mejl. Sen tror jag det är, jag har ingen aning hur många det är på Twitter, men jag vet att det är bara nästan 500 personer på Twitter som har länkat till artikeln. Och då är det alltså, utöver det då, alla som har kommenterat den, så det är tusentals kommentarer på Twitter. Så att det är liksom, det är ett massivt tryck. Vad var det de reagerade på? Var det något speciellt i den här krönikan? Ja, alltså, många menar ju på att jag talar om för unga tjejer hur de ska se ut. Ni ska se ut så här. Och jag tog upp det här också med kurvigt ideal i krönikan. Alltså, många uppfattade det som att jag sa att ni ska inte vara smala, ni ska vara kurviga. Att jag som man då pekade finger och sa att så här ska ni se ut. Det var inte det jag gjorde. Det är en missuppfattning av krönikan. Men det var väl liksom det vanligaste argumentet. Känner du att du blev vantolkad? Ja, alltså det känner jag väl. Många misstolkar medvetet eller omedvetet och angriper liksom delar av krönikan, sidospår eller bisatser. Och det, så här var det ju den här debatten, att det har handlat om saker som inte jag stod för och som jag påstår att jag har inte skrivit. Istället för det stora ämnet, som är ett ganska allvarligt ämne som jag vill lyfta fram, det debatterade vi inte överhuvudtaget. Vad var det för slags reaktioner? En sak är att man kan ha olika åsikter, men det var, och det är du väl van vid, gissar jag, om absolut, du skriver. Absolut, och det är, sådana reaktioner vill jag ha. Ja. Vad var det du reagerade på som var ovanligt den här gången? Ja, det som var ovanligt den här gången var att väldigt många reaktioner var otroligt hetska i tonen och flera av dem långt över gränsen. Jag ska avrättas, jag ska skjuta mig själv och allt vad det var. På DN Kultur liknar de mig vid en urspårad tågvagn med bajs. I Aftonbladet så skrev de dra åt helvete, så att man ska inte heller tro att de etablerade medierna är rumsrena, för även där så är tonen liksom ganska hetsk. Forskning visar att någon borde slå dig med en personvåg i huvudet och strypa dig med ett måttband. Men för helvete, skjut dig själv. Tur att man inte är ihop med Carl-Johan Carlsson. Jag skulle slå ihjäl honom varje kväll. Kan vi kanske avrätta den här mannen, eller? Jag tycker det känns lite märkligt att läsa att jag borde avrättas. Det känns lite märkligt att läsa att jag borde skjuta mig själv. För mig är det en extrem reaktion på en krönika som handlar om ett viktigt ämne. Det spelar egentligen ingen roll vad jag har skrivit. Liksom. Så ska man ju inte reagera i vilket fall som helst. Fanns det några reaktioner som du har förståelse för? Ja, men absolut. Alltså, de allra flesta reaktionerna var sakliga och liksom resonerande. Så att den stora majoriteten var bra reaktioner. Sen var det många som var arga, men det får man också vara. Man får vara arg. Mm. Alltså, jag vill inte måla ut mig själv som ett offer, för jag mår inte dåligt av någon reaktion jag har fått. Jag tar inte åt mig på det sättet. Men jag blir förbannad över att man inte kan skriva sin åsikt i en krönika utan att vissa anser sig ha rätt att hota mig till livet, helt enkelt. Varför är du med i det här programmet? Alltså, i mitt fall, jag tål det här, jag är van vid kritik, men det finns andra kanske som uttrycker sig som inte så van vid kritik, som kanske blir ledsna, som kanske blir rädda och som kanske slutar skriva för att de blir utsatt för näthat. Och det är ju väldigt dåligt. Då har ju näthatet verkligen förstört debatten om det är så att folk undviker att skriva vissa ämnen eller att folk undviker att säga sin åsikt. Så därför tycker jag att man ska i varje läge där det uppstår näthat lyfta det. Du, om vi tar Carl-Johan Carlsson här, det är ju ett typiskt exempel på drev. När det gäller de här dreven som härjar lite överallt, så är det ju så att de förstoras ju av att folk på sociala medier i alla sammanhang omedelbart på något vis känner sig förpliktade att ta ställning och markera någonting fast de inte kan detaljerna i varje fall.
Alltså man ser ju ibland rena upploppsstämningar. Nu är ju i det här fallet, han är ju en makthavare i en stor tidning. Men som fenomen så är det här ju, det ser man ju ganska ofta ibland. Att människor spontant samordnas liksom till, ja, till en gemensam kampanj. Ja. Ibland blir ju rena pogromer liksom. Ja, blir pöbelmentalitet kommer fram. Alla ska sparka på samma person liksom. Och blixtsnabbt utan att kolla upp någonting. Det sprids otroligt snabbt som ringar på vattnet ibland. Så kan det ju ofta vara alltså. Kan det nog vara, många gånger känner man liksom en tillfredsställelse av att tillhöra en grupp, tror jag, att känna att man har rätt åsikt. Men ibland tror jag att man reagerar helt enkelt på att man tycker att någon är dum. Att man reagerar negativt starkt. Många reagerar starkt negativt på samma saker. Så det kan nog finnas flera faktorer. Ni är på plats nu. Det är igång. Kör. Hej. Ja, men det här var ett skämt. Det är ingen skämt. Muslimlandet Sverige sjunker ett snäpp ner i det kriminella, mörka arab- och negerhelvetet för varje dag som går. Nu tar jag någon. Christer! Robert Aschberg heter jag. Hallå, Robert Aschberg. I höstas blev Expressen-journalisten Carl-Johan Carlsson utsatt för ett drev på grund av en krönika han skrivit. Väldigt många reaktioner var långt över gränsen. Jag ska avrättas, jag ska skjuta mig själv. Alltså en enormt otrevlig ton och ibland en ren liksom hotfull ton. Jag tycker det känns lite märkligt att läsa att jag borde avrättas. För mig är det en sån extrem reaktion på en krönika som handlar om ett viktigt ämne. Det spelar egentligen ingen roll vad jag har skrivit. Liksom. Så ska man ju inte reagera i vilket fall som helst. En av de som deltog i drevet var en Twitter-användare vi valt att låta vara anonym. I några av hennes inlägg uttryckte hon sin frustration över innehållet i Carl Johans krönika. Och medans ilskan växte hos henne blev också orden som riktades mot honom hårdare. Tur att man inte bor ihop med Carl Johan Carlsson. Jag hade slagit ihjäl honom varje kväll. Vi har tagit reda på var personen bakom kontot bor, så vi åker dit och väntar på att hon ska gå till jobbet. Ni är på plats nu. Det är någon som kommer nu. Det är hon. Kör. Hej. Hej. Robert Aschberg heter jag. Hej. Vi håller på och gör ett program om näthat som heter Trolljägarna. Jaha. Och du har skrivit att du vill slå ihjäl en journalist. Ja, men det här var på skämt. Det är ingen skämt. Du har skrivit så här på Twitter. Du kanske vet vad du skrev? Nej, jag vet inte. Jag får se. Tur att man inte bor ihop med Carl-Johan Carlsson. Jag hade slagit ihjäl honom varje kväll. Och sen skriver jag där att det är klart att jag inte skulle. Det är klart att jag inte kan slå ihjäl honom varje kväll. Det är inte ens fysiskt möjligt. Nej. Du gick ett drev mot honom. Det gjorde det. Och det är väl en sak att man har åsikter om att någon har, tycker man att någon har tokiga åsikter och så vidare, va? Men du har skrivit att du skulle slå ihjäl honom varje kväll. Ja, det var jättedumt. Självklart skulle jag inte göra det. Det är många som skriver den här sortens grejer på nätet i olika sammanhang. Vad tycker du om det? Att det där verkligen var över gränsen. Vad tycker du man ska göra åt det här, att folk skriver sånt där? Jag hade velat prata om honom personligen, så väldigt många hade velat göra det. Och att den där verkligen upprörde, men jag... Ja... Hur skulle man kunna... Det går ju att mejla honom. Ja. Men du skickar ut det här på Twitter. Mm. Så att alla ska se. Billiga poäng. Åh gud, vad är det pinsamt.
Snälla, filma inte det här. Snälla, gör inte det. Det är redan gjort. Men du är inte ensam om det här. Men snälla, jag är väl anonym i alla fall. Varför vill du vara anonym? För att jag skäms, för att det är jättedumt. Varför? Det här är helt... Det är jättedumt, vad billiga poäng på Twitter. Superdumt. Vad tycker du om sån här drev? När folk... Jag är ju en av dem som är emot det här. Vad är det du är emot? Näthat. Vad tycker du om det du skrev? Om du nu tänker på det lite nyktrare. Att det var en så jävla dum text han skrev. Att jag blev så arg. Men det får man väl tycka. Det är väl inget. Man har olika åsikter. Men du skriver att du ska slå ihjäl honom flera gånger. Jag ska gånger. Inte det. Nej, det hoppas jag verkligen. Nej, jag har sagt det nu. Men vad tycker du om det tonläget? Asdumt. Vad tycker du man ska göra åt den där sortens fenomen? Jag tycker absolut att det ska gå anmäla. Ja. Kan man säga att du har lärt dig en läxa nu? Verkligen. Jag ska aldrig göra om det. Okej. Okay. Tack så då. Jag skäms så otroligt mycket. Det var ett sympatiskt drag. Det är inte alla som gör det. Tack så bra. Det är nog tyvärr inte ovanligt att de som påstår sig vara motståndare till näthat själva sysslar med det. Kanske ibland av tanklöshet, men de kan förlöpa sig rejält ibland, va? I det här fallet så tror inte jag att det handlar om systematiska trakasserier och sånt. Men det är någonting med det här, att man sitter vid tangentbordet och så blir det grovt som fan. Man ska ha ihjäl folk, va? Det är inte acceptabelt. Samma dag som vi konfronterade twittraren tog hon bort kommentaren om Carl Johan. Hon skrev också ett mejl till Carl Johan där hon bad om ursäkt. Att systematiskt förfölja och kartlägga enskilda människor är olagligt och kan vara straffbart med fängelse. Men när förföljelsen med hot och förtal på offentliga sidor sprider sig på nätet eller mejlas rakt ner i inkorgen hos de som drabbas kan det vara svårt att stoppa. Vem som helst kan dölja sig bakom trakasserierna. Ibland kan det vara en före detta partner från en avslutad relation eller någon som känner sig förorättad. Men det kan också vara en person som den utsatta aldrig någonsin har träffat, och i vissa fall finns det en mycket tydlig agenda bakom hoten. Therese är en ensamstående trebarnsmor bosatt på en mindre ort i Skåne. Hon är sällan ute på nätet och levde ett stillsamt liv tills en dag i september 2013. Den 9 september satt jag hemma, skulle slå upp datan. Jag hade precis kommit hem. Öppnar min Facebook och där var ett meddelande från en person som jag inte vet vem det är. Meddelandet jag fick från den här personen, det var mordhot och hot mot barnen. Att hon skulle inte ge upp förrän jag var död, typ. Du ska bara hålla dig borta, annars dör du, ni jävla fittjor. Therese kände inte igen namnet på personen som skickat Facebook-meddelandet, och när hon försökte svara på det så var kontot avaktiverat. Jag ville gå in och titta vem det var, men det gick inte. Sen fick jag någon timme senare ett mejl till. Meddelandena och hoten blev fler och fler under de följande dagarna. Hoten blev också grövre.
Ibland så kom det många på en dag. Ibland var det lugnt. Sen kunde det gå några dagar. Sen blev det flera om dagen igen. Trots att avsändaren fortsatte att hålla sig dold började Therese ana vem som låg bakom hoten. Jag förstod vem det var eftersom hon har varit i kontakt med den mannen jag träffade då. Jag har bara sett henne men jag har aldrig pratat med henne. Jag har inte haft någon diskussion med henne eller någonting. Jag tror hon skickar dem för att hon är helt besatt av han jag träffade. Jag ska hitta dig och jag är inte ensam om det. Har folk som hjälper mig, din jävla fittjora. Du ska dö, fy fan vad du ska akta dig. Hoppas du är rädd nu för det är du säkert. Du kommer inte ens andas på denna jord när jag är klar med dig. Du din hora, fattar inte du att du inte önskar det? Så håll dig borta. Jag kommer göra allt jag har sagt när du minst anar det. Din jävla hora. Vilken ful unge du har, precis som du. Det var så när den här personen blandade in mina barn som inte har med detta att göra. Som inte har, är oskyldiga och hotar med att hon ska köra över oss. Och det var jättejobbigt. Therese har nu fått uppemot 40 stycken hot som hon dessutom polisanmält. Trots det känner hon sig fortfarande maktlös och rädd för att personen bakom meddelandena ska göra verklighet av hoten. Jag har känt fara hela tiden för mitt liv. Det är jobbigt. Känner mig otrygg när man får såna här mejl att de hotar barnen och så. Det är inte okej. Absolut inte. Jag vill få ett slut på det här nu. Therese har ju blivit utsatt för ett 40-tal väldigt grova angrepp då på Facebook, va? Och det här är väl inte näthat i allmänhet, det här är mer stalking, va? Ja, det är ju stalking. Olaga förföljelse heter det numera i den svenska lagboken. Och det ser man allvarligt på, den här typen av upprepade kränkningar, ja, som syftar ju till att bryta ner en människa. Ja. Det här känns som ett solklart fall för juridikinstitutet att gå vidare med. Ja, ja, bra. Visst är det utgången till Roberts vänster? Nej, hans höger. Det var ju rena dödshot och hot om att jag skulle våldtas. Christer! Robert Aschberg heter jag. Hallå, Robert Aschberg. Therese är en ensamstående trebarnsmor som utsatts för en annan kvinnas hat på nätet. Jag har bara sett henne men jag har aldrig pratat med henne. Jag har inte haft någon diskussion med henne eller någonting. Meddelandet jag fick från den här personen det var mordhot och hot mot barnen. Hon skulle inte ge upp förrän jag var död. På juridikinstitutet tar Mårten och hans kollegor Johanna och Gustav reda på vilket brott nättrollet begått och vilken ersättning som är rimlig att kräva av gärningsmannen. Många av de här meddelarna är ju direkta dödshot. Therese blir hotad till livet, hon ska bli överkörd, hennes barn ska bli överkörda. Och det är ju olaga hot. Och vad har vi för regler för det här, Johanna? Jo, det är så att sedan ett par år tillbaka så har vi en ganska ny bestämmelse som heter olaga förföljelse, eller stalking som man kan kalla det i vardagligt tal. Och om man ser till vad som har hänt där så är det ett beteende som är upprepat, det är systematiskt och det är utstuderat. Och vi får känna av att syftet är här att faktiskt bryta ner Therese person. Och då ser lagstiftaren lite allvarligare på det. Ja, och det här allvarligheten som man ser i det här brottet, det borde väl återspegla sig även i ersättningen när det gäller hur mycket skadestånd ett offer kan få, eller vad säger du, Gustav? Mm, det gör det absolut. Olaga förföljelse är ju ett ganska nytt brott och det finns praxis på det, men vi har inte hittat något fall som är riktigt likt det här. Men någonstans ovanför 15 000 tror vi skulle kunna vara rimligt att kräva i det här fallet. Så för att sammanfatta, Johanna och Gustav, det här är förmodligen ett fall av olaga förföljelse. Det är ett led i en upprepad kränkning, eller det är flera upprepade kränkningar. Och ett skadestånd i femsiffrig nivå borde kunna utgå. Mm. Ja, men då går vi vidare med det.
Vi har åkt ner till Skåne för att söka upp kvinnan som hotat Therese och hennes barn till livet. Vi börjar med att åka till den adress där vi vet att kvinnan bor för att prata med henne om trakasserierna och för att överlämna ett skadeståndskrav på 15 000 kronor. Visst är det utgången till Roberts vänster? Nej, hans höger. Eftersom ingen öppnar lämnar vi vårt telefonnummer och ber kvinnan kontakta oss. Sen åker vi därifrån och försöker ringa henne istället då hon inte verkar vara hemma i bostaden. Nu har det gått 2 timmar och... Jag har inte fått något samtal, så vi kommer inte längre idag. När vi under flera veckors tid utan resultat försökt kontakta kvinnan så återvänder vi till Skåne för att försöka igen. Det är bort porten. Ja. Så då återstår bara att lägga skadeståndskravet i hennes brevlåda. Då är skadeståndskravet framställt. Brevet ligger i hennes brevlåda. Nu har hon 3 veckor på sig att betala. Annars kan det bli frågan om domstol. Efter det att vi lämnat skadeståndskravet på 15 000 kronor har kvinnan slutat skicka meddelanden och hot till Therese. De polisanmälningar Therese gjorde mot sin näthatare för olovlig förföljelse resulterade senare i ett besöksförbud. Aftonbladets kulturchef Åsa Lindeborg är möjligen en av de journalister som får mest hat på nätet. Vi har hittat en av dem som trakasserar henne allra mest. Jag ska snart konfrontera honom, men först ska vi lära känna honom lite grann och så ska vi träffa Åsa Lindeborg. Exponerat, fria tider och avpixlat är exempel på nätsidor där inläggen i kommentarsfälten ofta är grovt rasistiska och kränkande. Muslimer är kusinknullare. Därför har ni lågt IQ och ett helvete i era ruinländer. Många av de som väljer att kommentera på sidorna återkommer ofta. Bland dem hittar vi signaturen J. London som skriver ett 10-tal kommentarer om dagen. Hans inlägg följer ofta samma mönster och riktas till politiker, makthavare och journalister. Sverige är ett dödligt muslimträsk. Detta kan vi tacka den mycket grovt kriminella muslimkramaren och Sverigehataren Fredrik Reinfeldt och kompani för. Och muslimlandet Sverige sjunker ett snäpp ner i det kriminella mörka arab- och negerhelvetet för varje dag som går. Men en dag ska vi ta dem en och en. Vi ska jaga dem som råttor tills det inte finns en enda kvar. En av de som signaturen J. London stör sig mest på är Aftonbladets kulturchef Åsa Lindeborg. Jag har alltid fått kommentarer för vad jag har skrivit om. För att jag har skrivit om väldigt typiskt manliga ämnen om kriget i Irak eller i Afghanistan eller om klass eller sådana saker. Det är väldigt manliga ämnen och det triggar igång män att höra av sig helt enkelt. Så jag har alltid haft aggressioner emot mig, men det har ju ökat väldigt mycket de senaste 3 åren skulle jag säga. Sen faktiskt sen förra riksdagsvalet.
Så fort man skriver om integration eller mångkultur så får man ju väldigt, väldigt mycket hatmejl och även på senare tid hotmejl. Men det som var speciellt för mig, det var ju att Aftonbladet Kultur inledde en granskning av de här högerextrema nätsajterna för att vi ville se ifall de bröt mot lagen om hets mot folkgrupp. Det var en granskning som vi gjorde därför att vi är ju väldigt, väldigt starka försvarare av den svenska yttrandefriheten. Men vi vill ändå testa, för vi har ju ändå lagstiftning så att det finns en gräns för vad man får säga om judar, muslimer, romer, homosexuella och så vidare. Var går den gränsen rent konkret? Och när vi drog igång den granskningen i december förra året, då brakade ju helvetet lös, kan man säga. Den dagen Åsa blir våldtagen av en blatt i analen så att hon inte kan skita på en vecka. Ja, då ska champagnen fram på kylning och det blir limo till finaste restaurangen. Kan ingen kasta en sten i huvudet på Lindeborg så att det blir tyst på henne för gott? Hade varit märkligt om en så antivit slyna som Lindeborg inte fått några hotbrev. Det var ju rena dödshot och hot om att jag skulle våldtas, att jag skulle misshandlas, att jag inte skulle kunna bo hemma för att man skulle gå på min son. Hoten som Åsa fått, dels på nätet, dels i verkligheten, har påverkat hennes liv och beteende på ett skrämmande sätt. Jag fortsatte ju att skriva som vanligt, men jag känner mig inte trygg. Det gör jag verkligen inte. Och jag känner mig inte trygg av det enkla skälet att polisen inte tar det här på allvar. Jag ser mig hela tiden omkring när jag är utomhus. Jag tar olika vägar till och från jobbet. Jag skulle aldrig dricka alkohol på krogen. Jag pratar inte mobil utomhus därför att jag måste hela tiden ha total uppmärksamhet. Och då kan man säga att det här är överdrivet och här ska man inte göra. Men vi har faktiskt exempel i Sverige på rejält politiskt våld. Och våld som riktar sig också mot journalister. Så att man måste ju vara försiktig. Rent juridiskt sett så är det ganska tydligt vad som är ett hat och vad som är hot. Och hot är inte tillåtna enligt lagen. Och det måste polisen börja förstå. Ett hot på nätet är lika illegalt som ett hot på ett annat sätt. Men någonstans kan jag förstå det där eftersom jag är en kvinna med makt. Jag är kulturchef på en stor tidning och jag får skriva vad jag vill och få dessutom betalt för det. Och det är jättemånga människor som känner sig fullständigt maktlösa i Sverige. Totalt. Och det här är deras enda sätt att säga sin mening, tycker de. Men jag förstår däremot inte varför de här utbrotten mot oss kvinnor ska vara så otroligt sexuellt aggressiva och att de önskar verkligen att vi ska dö eller våldtas på sånt sätt så att vi aldrig mer ska våga prata eller visa oss. Eller den totala förnedringen. Det handlar om män som hatar kvinnor i den meningen. Klart att det skulle vara jätteintressant att se ansikten på namnen på de här som tycker att jag borde våldtas till döds eller som försöker se till så att jag och min son inte kan bo tillsammans eller som bokstavligen har sagt att de ska skjuta mig. Vissa människor drar till sig näthatare som är sockerbitar för flugorna liksom. Åsa Lindeborg är ju en sån. Man undrar vad det är som triggar så många att liksom gå ut och hata just henne. Det är väl en kombination av saker. Dels så tror jag att hennes åsikter kan ibland provocera en del. Men så är det väl en framgångsrik kvinna med en bred plattform i Sveriges största tidning. Mm. Det kan väl göra folk förbannade även det, att hon har liksom en position. Det kan väl vara en sån faktor också, kan jag tänka mig. Det är lustigt att se hur många näthatare, de är så oerhört känsliga för just om man går på det begreppet. Då är de, fast de till och med anonyma, så blir de då plötsligt kränkta. Och, ja, det är yttrandefriheten ska vara. Yttrandefrihet, de förväxlar, tror jag, att det har med anonymitet att göra. Alltså det finns ju flera sådana begrepp som verkligen har missbrukats i hela diskussionen.
censur är ju numera, jag vet inte hur många som har klagat på att de är censurerade för att de inte får skriva vad fan som helst i ett kommentarsfält. Det är inte riktigt censur. Nej, censur är ju statligt ingripande mot... Alltså, det är ju tvärtom. Yttrandefrihet är ju att den som ger ut en skrift eller vad det nu kan vara har rätt att själv bestämma vad som ska stå där. Och det vill säga fimpa de som inte har där att göra. Det är, ja, det som är, det är ju det som är yttrande- och tryckfrihet. Kommer en bil som svänger in. Pass på. Nu tar jag honom, va? Christer! Robert Aschberg heter jag. Jag ska knyta min sko. Jaha. Aftonbladets kulturchef Åsa Linderborg har länge haft problem med näthat. Men de senaste åren har hatet och hoten ökat lavinartat. Det var ju rena dödshot och hot om att jag skulle våldtas eller att jag borde våldtas, att jag skulle misshandlas. Så att vad vi gjorde i mitt fall, det var ju dels att jag inte fick bo hemma på ett tag, men sen så har jag ju säkerhetsfönster, jag har larmknappar, jag har ett skydd runt mitt boende. Så fort man skriver om integration eller mångkultur så får man ju väldigt, väldigt mycket hat. Det är väldigt stora, hårda motsättningar i Sverige just nu. Användaren J. London är en av de som angriper Åsa mest hatiskt på nätet. Det absoluta, tillika ultimata straffet för landsförrädaren och Sverigehataren Åsa Linderborg hade varit att stänga in henne i ett rum med en stor madrass på golvet tillsammans med 3-4 muslimnegre från Afrika och lika många muslimaraber från Mellanöstern. Därefter skulle det bereda mig ett nöje att läsa hennes nästa krönika, förutsatt att hon kunde skriva förstås. Och det är inte alls så säkert. J. London har registrerat sitt konto genom kommentatorsverktyget Discuss och där har han uppgett sin riktiga mejladress. Adressen är kopplad till en man i 60-årsåldern bosatt utanför Halmstad. Mannen titulerar sig fotograf. Vi har bestämt tid och vi har sagt att vi behöver hjälp med ett fotojobb. De gick bortåt. Vad sa du? Jag såg bara två huvuden bakom Volvo. Här kommer en bil som svänger in. Den här med nu? Nej, den svänger inte in på den. Det kommer en man i vår riktning. Ja, det är han, man. Pass på. Ja, han kommer nu. Sätter på sig jackan. Så, nu kommer han och går, Robban. Nu tar jag honom. Ut. Christer! Robert Aschberg heter jag. Hallå, Robert Aschberg. Hej. Hej du. Jag vill fråga dig lite om J. London. Om J. London? Ja. J. London som har skrivit 11 000 kommentarer på nätet. Är det du som är Johan som ska fotografera Cadillacen? Nej, det är jag som är Robert Aschberg. Ja, jag visste det var någonting. Du har skrivit så här om Åsa Linderborg till exempel. Det absolut tillika ultimata straffet för landsförrädaren och Sverigehataren Åsa Linderborg hade varit att stänga in henne i ett rum med en stor madrass på golvet under några dagar tillsammans med 3-4 muslimnegrer från Afrika tillsammans med lika många muslimaraber från Mellanöstern. Därefter skulle det bereda mig ett nöje att få läsa hennes nästa krönika förutsatt att hon kunde skriva förstås, och det är ju inte så säkert. Vad betyder det där? Vad menar du med det? Jag har ingen aning. Det är inte jag som har skrivit det. Det är du som är J-London. Nej. Det har du helt fel. Den här då, om Fredrik Reinfeldt. Här ser vi ännu en gång den mentalt handikappade och sjuke psykopaten Reinfeldt visa vem han egentligen är. Ja. Negerättlingen ger först ett handtag. Sen låter han svenskarna sköta resten med att sänka sitt eget land och utplåna sig själva. Därmed tror Afrofyren och Waberi-vännerna att han har ryggen fri. Men det har han naturligtvis inte. Det har jag skrivit mycket, men det är inte mitt. Det känner jag inte igen överhuvudtaget. Jag ser här
jag ser här faktiskt. Ja, nej, nej. Nej. Du, vi har fler. Jag bara ser att det känner jag igen. Det känner du igen? Ja. Christer Johansson, ja. Vi kan ju leda det här i bevis. Ja, jag vet inte, men det är inte jag i alla fall. Jag känner igen mitt namn där och Torngatan, för jag flyttade hit nu med Mås fastighet för lite tag sedan. Är det något du vill säga till Åsa Linderborg? Nej, jag har inte något att säga någonting, för det är inte jag som har skrivit det. Vet du vem Åsa Linderborg är? Jag känner igen namnet. Ja. Hon jobbar på någon tidning, om det är Aftonbladet eller det är Expressen, ja. Det vet jag inte. För jag har... Reinfeldt känner du igen också. Ska vi gå på? Mm, vet. Ja, det bör jag göra i alla fall. Ja. Men Linderborg, jag vet inte vilken tidning hon... Hon jobbar på en tidning i alla fall. Ja, ja. Jag ska knyta min sko. Jaha. Jag vet inte vad du har i... Vi gör ju ett tv-program om folk som sysslar med näthat. Näthat? Ja. Ja, ja, det... Och som skriver grejer anonymt och går på folk på ett sätt som skulle kunna vara kriminellt. Ja, leta upp dem som har gjort det istället för mig. Ja. Det är inte mig. Det är inte mig det gäller. Nej, men då har vi ju frågat dig, så då är det klart. Då för får vi ju lägga fram det sånt som vi... Där är någon som har kapat. Någon som har kapat? Min. Kapat vad då? Ja, när det är IP-adress eller vad det är för någonting som helst. Aha. Det är väl den jag har gått på, antagligen. Ja, ja, visst är det. Men du säger att det inte är du säger att det är kapat. Då får ju vi lägga fram det, så får du ord stå mot ord då. Jag har ingen överhuvudtaget tid att skriva sånt. Nej. Jaha. Han blev paff när jag nämnde J. London. Det tog en liten stund innan han sa att han inte visste vem det var och sådär. Men sen efter några minuter så kom han på ett försvar. Jo, då var ju IP-adressen kapad. I så fall, för han visste inget om det här. Efter vår konfrontation upphörde J. London med sin aktivitet under några dagar. Sen kom han igång igen med flera kommentarer varje dag. Framförallt med sitt hat mot muslimer. Nej, jag tänker inte komma ut. Fortsatte med att hota att han skulle skicka hans kompisar på mig. Att de skulle... våldta mig och misshandla mig. Jag vill tala lite grann med dig om Kalle Ankas brorsöner. Du använder ju den signaturen. Ja, jag gör det. Aha. Hur fan har du fått reda på det? Hon såg ut att ha rymt ifrån ett lägsta klassens horhus i Kazakstan. Det är alltså, de är inte... De är helt vidriga. Ja, det är den. Det är vår gubbe. Det är vår gubbe. Jag kan citera några saker du har skrivit. Vem vill stoppa snorren i det där äcklet?